Hej, om du ikke at stola eller kjøpe, vi bruker tøymene på sopptallersker, så kan du gjøre det her. Du får inn hjemme sånn at entuime.com, entime.com, og så kan du kjøpe sopptallersker, klikka her. Klikka av bilatene, eller teksten piver. Så kommer man inn og hjemme sånn til at vi bruker skipan til synergi. Så det virker som om du tekner et tiltak, men det tiltaket gav seg att köpa sopp. Så först om man här så vill du om du vill köpa shade sopptallerkar fyrstan 21 och så framvis om man där. Så vi skriver fyrstan här till dömes. Och så skriver vi mot navn. Och jag må uppfylla allt det här fältene som har stöttene. Det är så vi ska skipan till timern. Alltså, kolla snacki och färdtelefonerna. Och här är ett annat fält vi stöttene. Ska vi kolla det här. Och postnummer. Och så sista här är att jag som har tryckt att det är vi på att tillmeldingen bindan till att köpa bindan. Man kan inte få pengar efter. Och ta alla sista till så tryckt. Man ska trycka sig här tölene och bokstäverna in här. PTE9. Och så sände jag tillmeldningsnamn. Så nu har vi köpt soppa. Och man ska betala det på den vägen vi visar. Och man kan bära vid dankort visa eller visa. Man kan inte bruka Mastercard. Klickar man av här. Och så utfyller man navnet till att sända kortnummer och kortnummer. Månad och år. Och kontrollsiffrorna sådant att man får kortnummer accepterar. Så det gör man. Och man kan som sagt inte enkla det. Och hvis du gör det så säger stora tack för det.